playa, las catedrales y Galicia, Ribadeo, nordöstra hörnet av Galiciens underbara keltiska säckpipeblåsande land. Imorgon börjar iväg till en liten fiskeby alldeles innan Ortigera, där det ska ses lite keltisk musik från hela den keltiska världen. Den festivalen startar på torsdag och håller på till söndag. Men jag får se 2 dagar av den, för flyger hem från Coruña på lördag morgon 6:30. Och det här är alltså katedralernas strand. Det är inte riktigt ebben om en timme. Men här har havet format ett fantastiskt konstverk i, ja, som sagt, riktigt fint där.